allting. Jag ångrar allt. What is this? Nu ska det tränas. För vi har inte tränat sedan början av Ramadan. Och det var en månad sedan. Jag ångrar allting. Jag ångrar allt. Jag bara, varför är det ljust här inne? Jag ska släcka lampan. För att jag vill inte ha att det ska vara ljust. Det är lampan. Jag vill inte att det ska vara ljust. Var är lampan? Jag vill inte att det ska vara ljust. Never mind. Det finns ingen lampa. 1 hour later. Första arm. Överkroppspass. Färdigt. Ska man käka? Så ovan är det. Hello. Det känns ju inte som en bra hijab-dag, alltså. De var alldeles för dyra. Himlen är fin. Jag är trött. Om ni inte märkte det, så är jag trött. Återigen bytt arbetssätt. Började igår med det nya systemet. Låt oss bara säga att det är lite stressigt, men det är första veckan. Vi känner efter helt enkelt. Blir det mycket vlogg har jag ingen aning. Jag vill faktiskt göra lite annorlunda saker till veckans vlogg, så vi får se hur det blir, helt enkelt. Det är så ohälsosam, men okej. Jag börjar göra om 4 minuter. Inte ens. Det är så ohälsosamt. De här öppnar 8, det är därför det är tomt. Ja, varför är det så tomt? Ja, men de här öppnar 8, så makes sense. Nu har jag kommit fram. 3 hours later. Vad är det vi gör? Alltså någonting här i alla fall. Alltså, här är man och ska köra beach volleyboll. Här är vi spelare, jag försöker bli.
Alltså jag är så färdig med denna dag. Jag har inte varit så här färdig med en dag. Jag är färdig med den här veckan. Jag är färdig med den här veckan och det är bara onsdag. Halvvägs igenom. Och jag är färdig. Jag har tränat de här kläderna. För jag trodde inte jag skulle hinna. För jag gjorde någonting innan det här. Jag är färdig. Jag är så färdig. Berätta till mig varför. Oj. Berätta till mig varför det här är veckan. Min kropp bestämmer sig att revolutionera. Att gå emot mig. Typ att jag försökte säga. Att min kropp bestämde sig att gå emot mig just denna vecka. No mercy whatsoever. Berätta till mig varför. Jag har inte svar på det. Alltså allting gör ont. Mina läppar är torra. Alltså vi snackar torra, jag känner av det här. Och det stör mig jättemycket. Alltså jag orkar inte. Jag är färdig med den här veckan. Jag alltså. Hamdulillah att man är ledig lördag och söndag. Och att man inte har några planer, hamdulillah. För att jag ska ha värsta sommaren. Det är vad jag ska ha. För jag har vaknat halv sju. Jag var halv sju idag. Jag vakna halv sju. Alltså, Jag orkar inte. Det. Då ska man gå och käka frukost. För jag käkar inte exakt, men jag käkar inte frukost. Det här är min frukost. Plus en energidricka. Det är vad jag ska äta till frukost. Jag hade tur att det fanns vindruvor här. Då kommer ni undra vilken energidricka. Au! Träningsverk från igår. Om ni undrar vilken energidricka jag dricker, så tänker inte jag säga. Låt oss gå med Ica Basic. Herregud. Så glad över att det finns en. Vad heter det? Jag vet inte om det heter massageboll. Men en sån här stor silverboll. Precis under mina fötter som jag kan lägga mina fötter på. Alltså allting är ont. Det var faktiskt väldigt roligt att köra beachvolleyboll igår. Har aldrig kört det i sal innan. Det var första gången. Det var jätteroligt. Jag var lite rädd att börja. Jag bara, tänk om jag... Du vet, jag bort mig. Men alltså jag glömde bort det. Jag glömde totalt bort de tankarna när jag började köra. Ha. Åh nej, jag måste äta sura vindruvor. De var jättesura. Varför? By the way, om ni vill veta vilken träning jag gjorde, ska jag visa er en alltså stenhård tjej alltså. Här hon är alltså så grym. Och här är hennes namn. Alltså det är så här styrketräningsövningar och alltså rörelser som tränar muskler och du alltså det blir roligt att träna helt enkelt. Man glömmer nästan typ, det är nästan som Zumba förutom att det är inte dans utan det är väl mer att man hoppar runt och gör styrketövningar. Men superbra tipsar. Nu ska jag köka min frukost med de här sura vindruvorna. Jag gråter för att det där är jag nu. Tredje gången gilt. Efter det här ger jag upp. Jag ger upp. Det är okej om jag börjar gråta. Jag har ingen mascara på så det syns inte.
Jag kommer köpa en bar. Eller så bröstar jag. För klockan är så mycket som 11:15. Ska jag brösta 2 timmar? Nej, det ska jag inte. För om 2 timmar ska jag sticka hem. Så den här veckan. Den här veckan. Handla. Alltså jag var bokstavligen tvungen att lägga läppolja här. För att det var torrt. Färdig här på väg nästa. Det har regnat. Händerna tänkte vara ute i det regnet. What is this? This? Oh my god, vänta. Oh! Alltså, jag har sneakers. Jag kan inte gå i vatten. Don't judge me, okay? Min rygg är kaputt. Jag vill bara att den här veckan ska vara över. At this point. Jag är så trött. Mentalt. Alltså... Hur många gånger har jag gråtit i den här vloggen? Eller... Gråtit. Händerna. Hästra. Jag vill hem. Jag har inga planer imorgon. Bokstavligen talat. Jag har haft en så... fullspäckad vecka alltså. Det roliga är att jag har inte... Jag har typ inte visat så 25% av det jag har gjort. Grejen är ju att videosarna, mina vloggar, visar oftast inte nivån av stress. Eller nivå av mängd saker man gör på riktigt. Alltså jag, alltså min rygg är färdig. Min rygg skriker på alla språk som existerar och inte existerar. Jag har bärt tillbaka så många vikter. En bra sak att veta är att jag kan bära 60 kilo. Ja, jag kan bära 60 kilo. I händerna då menar jag. Annars benen vet jag att jag klarar typ 87, 90. Någonting. Det är fredag. Det känns inte som en fredag. Dock för mig. Med det nya schemat. Jag vet inte om jag har nämnt det. Jag har ett nytt schema. Jag jobbar 100% nu. Innan så jobbade jag 75. Nu jobbar jag 100%. Och jag jobbar 5 dagar istället för 4 dagar. Så. Och det är en ny rutin. Det är ett gym som inte jag har jobbat på jättemycket. Alltså jag har jobbat här en gång. Innan den här veckan då. För nu har jag jobbat här 4 gånger den här veckan. Ja. Nice. Jag skulle träna. Hon hade boxning. Det var liksom så här direkt efter mitt pass. Men jag glömde mina gymkläder hemma. Och jag kan inte, för igår glömde jag också mina träningskläder. Men eftersom jag tog salen för mig själv, då kunde jag träna i det jag hade på mig. Men idag har jag en blus. Och det går inte riktigt att träna i. Framför folk. Om jag varit själv i salen. Helt annan sak. Men nej.
Jag är inte själv. Jag är så trött, jag fastnade precis vid blicken där i några sekunder. Jag fattade inte att jag hade fastnat. Oh my god. Ja, så här sitter jag. Pluggar. Jag har käkat lunch. Klockan är bara 22. What? Alltså jag orkar inte. Jag orkar inte! Vi är färdiga. Jag hör ett alarm. Men jag tror inte det är alarmet till gymmet. Hoppas jag. Jag gick för 2 minuter sedan. Nu ska vi gå och hoppa. Jag fika. Och nu ska jag bara springa ett ärende också. We're done. Färdiga. Jag hatar trappor. Jag har gått upp för så många trappor den här veckan. Jag är verkligen färdig med den här veckan. Säg till mig varför jag vaknar 6 och inte kan somna. Alltså jag vaknade i panik. Jag trodde jag jobbade eller att jag hade ett ärende. Men nej, jag kan inte somna nu. Jag orkar inte. Klockan är 3. Jag orkar verkligen inte alltså. Jag fattar inte hur jag är vaken. Det är helt sjukt. Jag vill sova. Nu vill jag sova. Inte 5 timmar sedan. Snart 10 timmar sedan faktiskt. Alltså jag har huvudvärk. Jag åt precis frukost. För att. Jag har ingen matlust. Så. Jag orkar inte. Den här veckan. Ja, så. Jag är ju färdig med den. Jag är ju totalt färdig med den. Alltså. Den här veckan bestämde sig för våld. Bokstavligen talat. I am way too tired for this. Vi har gjort bananglass. Med är det cookie and cream? Nice.